Ja, nu har de tagit och fäst i en tamp. Eller en tamp. Ja, en tamp. Runt framaxeln på... Snöre. ett snöre, ja. Runt. Och där vet du körde de in i mig. Just där. Jag måste säga att det gör ont i hjärtat att se bilen så här. Ja, här har ni alla Scania-älskare. Ser ni där? Du kan inte backa heller, nej. Du kan inte lägga in växel och backa, nej, det går inte, du sitter fast. Du sitter fast. Ja. Han blir inte varm bilen då. Jag tänkte på tempen eftersom det är massa snö där framme så inte får någon luft, vet du, nej. Ja. Väldigt flink personal. Mycket flink. Ja, det var antingen att väja eller köra rakt fram och köra över de stackarna som åkte en liten gammal skruttig rostig Mitsubishi. Vi lyckas om du drar sönder. Håller det där då? Håller det? Så styrningen går sönder. Eller hur? Så inte fram. Det går inte det där. Så. Kommer fotograf? Jag tror det kommer en fotograf. Jag vill ha ensam rätt på denna story, nej.
Så ja. Nu kan man skratta lite åt det, men det var inte roligt om det hade hänt. Nej. Att om det hade, någon hade omkommit. Nej, så klart det har gått väldigt, väldigt bra. Mm. Ja, och, för du ser, de tog där, vet du. Ja. Och det var tur att jag svängde redan där, vet du. Annars hade de kommit mitt i på bilen, vet du. Ja.